Tumber kliver ner geggan. Han driver. Landar här uppe. Stöttar ner dit. Där ligger Brohovs slott. Nu ska vi se. Den är lite lång. Ja, lite långsin. Men han har dragit en drive på 285 meter med carry. Till och med en 290 kanske hit. Lite bra. Tänk man. Inskiftning. Ja, checka lite för mycket kanske. Den är bra ändå. Bra, Häggman. Durra har burpet. Och det har jag även, Marcus. Nej. Bra och flott. Micke Andersson ser rätt nöjd ut, eller? Ja, härlig dag. Fast spel. Och här har vi ettans tid på Stadium Course. Då tittar vi ut över marmorbunkarna. Det ser väldigt fint ut. Och skön. Och svart tid. Och vit tid. Och här ska det alltså vara Nordea Masters om 2 veckor.